1. 2. Kör. Starten har gått. Det är på innerspåret nummer 1, JB Burnout. På sidan 2, Aviva Argawi. Galopp för rest nummer 3, Cordale. Galopp för nummer 8, King of Filiac. Och även för nummer 9, Mini. Markförlust har vi också haft för 15, Opsi Southwind. Då är de genom första kurvan och ledningen. Den har, nu kommer den häst väldigt snabbt fram upp där mot första fem som går efter 18,7. Och täten så galopperar den hästen, det var galopp för nummer 4 som nyss var i ledningen. Och då är det nummer 1, JB Burnout, som återigen är i ledningen. 4 Clipper Chip var det som galopperade. Diskvalificerat nummer 4, Clipper Chip, Rickard N. Skoglund. På utsidan om ledaren kommer Perfect Time nummer 5. Ser ut som om den pressar sig mot ledningen fram till 1000 meter. Ett varv som de travar efter 21,4. Då är det nummer 6, Uskara, som är uppe utvändigt om ledarhästen. I andra utvändigt finns nummer 13, Conrad's Blue Star. Tredje ytter nummer 14, Jason M. Vinnarhålet tar nummer 1, JB Burnout. Och så följer sen 2, Abeba Aregawi. 3, invändigt. Sen hittar vi nummer 11, Rugold, fjärde hästen på innerspår. Som utvändigt om sig har Opsi Southwind. Nummer 15 som där går via tredje spår. Framme hästen där då i fjärde paret. Med tre där nu, 7 Bottnas Dynamite. Så drar det ihop sig. Galopperar, gör utvändigt ledaren. Vilket gör att det blir lite störningar bakom. Istället då fram som första häst i andra spår. Nummer 14, Chasen M. Men täten alltid hämtar med 5 Perfect Time. 5 Perfect Time. 5 Perfect Time. Där är galoppen ryggledaren också. Det är 14 Chasen M som finns där. Där är 15 Opsi Southwind. Det är upplopp. 3 hästar inblandade i slutstriden. Möjligen en fjärde också. Men det verkar vara Erik Lindgren som sitter på bästa. Sitter på bakom den bästa hästen. För den kommer att glida undan. Och vill vinna loppet nummer 5 Perfect Time. Ja, vilken debut för 5 Perfect Time. Halvbror med Your Highness a Time Machine, Erik. Det här förstår jag var efterlängtat. Ja, han har tagit lite tid. Han är stor, slapp och ganska ofokuserad. Så det är jag absolut inte ville ha idag. Det var ledningen, för jag skulle ta det lugnt och sitta med så han hade någon att koncentrera sig på. Men det gick det, ja. Pojkarna som är ägare här berättade att det hade varit snabba tider i fjol redan i träning. Ja, jag tror jag körde 1600 meter med som treårig, men ja. Småskavanker och lite att framförallt omogen, så det biter väldigt bra för den, men det är en stor luft, så ja, så är det. Ja, upploppen ner då, det var väl ingen fara? Nej, han länger på sig, men när man sitter där bakom så tycker man att han bara känns slapp och lite, då vill inte peta för mycket på honom, men det gick bra. Stort grattis. Tack.